Hej, jag heter Dan. Idag ska vi gå in på Vepa Autoparts produktlinje och titta lite grann på stötdämpare. Och då har vi valt att vi ska titta på Amazonens stötdämpare. Många ringer eller mejlar och har frågor vilket stötdämpare passar min bil och min körning. Det är en ganska komplex fråga, utan vi får nog snarare visa funktionaliteten och skillnaden på olika stötdämpare så man kan göra ett val därefter. Och vi tittar på den första stötdämparen här, den oljedämpare, en Monroe oljedämpare, en sådan som bilen var utrustad med original. Det är en amerikansk tillverkare, de har gjort stötdämpare i flera decennier. Detta är bara en vanlig konventionell oljedämpare som ger en mycket mjuk och behaglig gång. Och den lämpar sig bäst för mindre körsträckor, grusvägar, du kör in i tätbebyggt område, kullersten, gassten. Det ger en mycket mjuk och följsam, för man vill ju ha lite komfort i körningen där det går ut på. Så det här är en bra basstötdämpare. Sedan för den som har lite mer krav och lite tuffare körning och kör längre, så kan man ha lite tuffare stötdämpare så att säga. Detta är en gasdämpare. Den här gasdämparen är förspänd med kvävgas, men den har även en oljefunktion i sig så att säga. Och denna stötdämpare med kvävgasen gör att det är mindre risk att det skulle bli någon skumning i oljan som kan skapa andra effekter på själva stötdämparfunktionen. Så detta är en gasdämpare. Och vi har här det sista alternativet. Har vi en bilstängdämpare, det är en premiumstötdämpare, samma funktion, också förspänd med kvävgas. Kvävgasen gör som vi sa att det är mindre risk för att det blir gasbubblor i oljan. Och då kör du då tufft och intensivt, detta är avsett för racing bland annat. Och då är den ju ett bra val för detta. Och då har vi alltså tre stötdämpare framför oss. Den vanliga oljedämparen, lugn och harmonisk körning, mindre körsträckor, och den som har lite högre krav och vill ha lite tuffare, han väljer en gasförspänd stötdämpare. Och sedan det sista alternativet, den som har det lilla extra på bilen, han kan välja en bilstäng. Lite mer för racingverksamhet. Och de här artiklarna kan hitta man under Amazon. Då går man in för stötdämpare fram, då går man in på framvagn, och under framvagn hittar man stötdämpare och fjädring. Och för stötdämparna bak så tittar man på kraftöverföring bakaxel, och där har man bakaxelupphängning, och under den fliken så ligger det stötdämpare och fjädring.